Tjena, tjena, välkommen till min kanal. Och mitt ljud, den är inte som det var innan, så att jag hoppas att ni har förståelse och kan ändå kolla på videon. Det var ett tag sedan jag spelade in, jag streamar också för den delen, men det kommer att bli ändringar på det nu, så jag hoppas att ni kommer att gilla det. Och idag så kör vi lite Farming Simulator. Det kommer jag nu köra rätt så mycket på min kanal nu hädanefter, för att jag har fastnat väldigt mycket för det. Jag har spelat det jättemycket nu, så att... Men i detta avsnitt tänkte jag att vi ska köra lite potatisbonde. Jag ska se hur stor potatisbonde jag kan bli. Så att jag tycker att vi kör igång med detta här. Och hoppas att ni gillar. Om ni gör det, så glöm inte gilla, tumme upp. Och prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Och dela gärna med era vänner. Så bommar vi igång traktorerna. Och som sagt, så börjar jag på nytt kapitel. Och... jag har på medel, så att jag börjar med 1 500 000, inte 1 500, och ja, jag kör på jag kör på den här mappen, jag kommer inte ihåg vad den heter nu, men vi ska inte köra här faktiskt som de flesta kör, så att allt det här ska inte jag ha. Kanske, det kommer nog säkerligen senare att jag kommer att köpa det, men inte än. Åh, solrosen. Det ska vi plantera. Så, ja. Vi gör så här. För, ja, sparar vi spel. Här nere. Och vi kommer att köpa det här. Här, och sen kommer vi öka det här området och sen det här och så vidare och så vidare. Så att vi kommer komma hit någon gång. Men jag vet inte när det blir. Men i alla fall, vi ska köpa detta här först. Det kostar 243 936. Så att det kör vi så länge. Så där får vi till och med 4 åkrar. Det här stället här uppe. Köper vi det så får vi 3 åkrar här. Men jag har aldrig spelat här nere. Så jag tänkte vi ska göra det. Så vi gör så här. Här är en massa hus. Som är dekorationshus. Så att vi måste ta bort dem. Och ja, vi gör lite så här. Och vi måste, ja, vi måste ta bort dem och sätta andra hus, så... ja, vi kör igång och ser vad vi kan hitta på. Och jag har en mod som gör att det jag köper kommer hamna på min gård. För att det är ju som sagt en bit. Härifrån har vi vår lilla gård och här uppe är butiken. Så att det är ju en lång sträcka, så jag tänker att vi kör på det så vi får våra produkter hemskickade istället. Med, ja, vem nu är på Snor eller Bring eller kanske någon annan. Jag blir jagad av bil. Så här har vi marken. Ni ser det här är bara dekorationer. Ja. Så att vi ska gå in här. Det ska vi inte alls det. Vi ska gå in här. Byggnad. Och så börjar vi så. Kolla, värde 0 kronor. Man får liksom ingenting för det. Så vi säljer det för 0 kronor. Någon glad jäkla som får det för 0 kronor. Så kan vi själv bygga upp så att vi har ingenting från scratch. Eller vi börjar om från scratch. Vi har ingenting. Det enda vi har det är mark och lite åkrar.
Jag vet inte ens vad vi har på åkerna. Vi zoomar in lite här så. Vi har ingenting på 64. 65 har vi raps. Det kan vara. 66 har vi... Är det potatis? Kan det vara potatis? Eller är det... Hirs. Hirs. Vi får se. Och sen är det väl sojabönor tror jag. Oj, jag ser att mappen flyttar sig lite. Men de två där vet jag redan vad som är. Så att vi går till 66 alkohol. Jag tror det är potatis. Eller nej. Nej, det var hirs som jag minns det. Vad man nu heter. Ja, och sojabönor. Så att vi ska köpa... Vi ska ha först och främst, för att detta här blir ju frön och det vi samlar upp här. Så vi ska köpa... Vi får ha en... Hur mycket pengar har vi? Ska vi bygga? Vi ska bygga, vi har 1 miljon. Ja, det borde ju räcka till en silo. Eller 400 000. Nu ska vi se här. Jag kan inte gå längre dit. Oj så, lite för långt. Men varför kan jag inte... Aha, jag kan inte göra det här. Ja. Men vi sätter den här. Oj. Så. Det är ju skitbra. Då sätter vi den där så länge. Och så ska vi nu göra så att vi kan få hit våra traktorer och allting. Så vi slipper det här att åka dit där bort och allt det där. Så att vi går hit här. Nu ska vi trycka med kontroll, allt C va? Nej, skift allt C. Så får man den här ringen. Och så trycker man, yes. Nej, C är det inte, S, förlåt, S. Kontroll allt S. Jag har flyttat kameran så jag kommer att titta dit många gånger när jag ska prata med honom. Vad som heter. S. Så vi trycker S. Så har man en sån ljud. Och då vet man att här kommer våra leverans av maskiner och allt det andra vi beställer. Så vi går in i butiken. Går in här. Köper en liten sån här. Vi kör så här. Vi börjar med det billigaste och jobbar oss upp. 55. 75, nej 55. Den var billig, den är möjlig i och för sig, men... Ja. Jag tycker så att... Den... Bjuden tar allt. 56 liter och den är... 49, ja vi tar den då. Så vi kör på den. Och där hör ni som bling, det betyder att den är levererad hem till gården. Och så ska vi kombinera den med den här. Så. Och nu ska vi se här. Det är augusti. Jag tror till och med att det är någon... Vi ska ha en liten traktor också. Men inte för liten. Den där var billig, den jag brukar trycka på. 42. 39 av en. Aldrig den. Men. Jag kommer inte ihåg denna här. Om den var tillräcklig. Ja, men vi tar den. Anpassa. Vi kör på den.
Så, och så ett släp till den. Så vi kan ha vår säd i. Alla sädeslag. Lock. Behöver vi inte ha. Nej, inget lock så. Så blir det 11,5. Ja. Mm, så kör på den. Så. Nu tror jag vi har allt till och fixa åkrarna. Delivery cost. Kolla, här står allting. Det är jäkla nice. Nu ska vi se här. Detta här var det. Det växer ju fortfarande. Och det... Vi har en platta här nere. Oj. Kolla. Jag har en platta här nere med min... planteringen, harvestar. Så att jag slipper gå in och kolla så mycket. Meny. Så jag börjar nog. Nej, det är inte från april. Nej. Oktober. Oktober. Men fan, vi gör så här. Raps. Den är väl i juli. Och det var ingenting på den. Så att det ska bli potatis här. Ja, det var ingenting och vi måste köpa någonstans och sova. Rapsen var, när var den? Ja, juli. Augusti potatis, men det har vi inte nu. Oat hade vi ingen. Ja, det är vi inte i augusti. Rapsen går ju i augusti. Också ser jag nu. Jag brinner vår lilla New Holland. Så får vi köra och kolla. Det ser ut som att den är färdig för... Så jag kanske ska sänka lite grann här. Ljud. Jag vet inte vad som fäller min hals idag. Avljud, huvudljud. Vi tar 20 huvudljud. Ja, nu verkar det bli lite bättre. Jag hoppas att det inte är för jäkligt. Oj, vad det var mycket. Mycket ogräs. Förstörelser. Det måste vi ta bort. Det är ett viktigt moment att ta bort. Om man inte vill förstöra sina åkrar. För att ibland är det att man kör över dem. Ska vi se om vi hittar det också. Lägg det här inne kanske. Växtförstörelse. Ja. Så. Då kan vi backa lite till. Då fäller vi upp den. Sänker den. Och brummar igång.
en miljon kvar, det kan vi köpa en plog och en planterare. För att det är fortfarande augusti. I mars ska vi sätta potatis. Så att, typ det här är det enda vi kan göra i nu fram till potatisen är färdig. Och sen efter det. Och sen efter det så ska vi sätta lite potatis. Men vi ska ha ett hus också så vi kan sova. Jag tänkte vi köper det billigaste som finns. Och sätter där uppe på toppen. Jag tror det skulle bli mer, men köra den traktor med släpet, men det blev det inte. Så att vi ska ha rör ut. Tömmer vi den här. Tomt. Rör in. Mycket rörigt. Och sen, ja, vi får väl ställa dem här så länge. Tills nästa gång vi ska köra. Ja. Hej. Varför kan jag inte stänga av den? Oj, fel knapp. Möter på. Ja. Jaha. Ah, skitsamma. Ni kan inte stänga av den. Varför startas den av sig själv? Ah, nu fattar jag. Alltså, det här. Alltså när man kör en ny bana så borde allting stanna kvar tills till, alltså som man hade på de andra ju, automatiskt motstånd. Nej. Och då ska vi ha stanna och körbroms. Men den är på, va? Träna så. Nej, nu fattar jag ingenting. Ja. Då sparar vi spel. Ja, nu funkar det. Jävla grum. Grum traktor. Den trycker fel knapp. Jag kan visst köra och ställa den här. Det blev jättebra. Så. Nu har vi gjort det. Vi körde den där, ja. Och så hade vi sojabönor. Det är inte från april. Nej. Oktober. Allting är i oktober nu. Så då, just det, vi ska köpa den. Så att då springer vi upp här. Fina grejer. Vi ser här har det huset stått där och här står ju. Så det här.
Oh, titta. Så har vi. Coolt. Jag vet inte, här nere har ni en samlingsobjekt ni som samlar på det. Så vi sätter den här. Då går vi in här och så går vi in till byggnader. Gårdsbutik. 20 papp kostar den alltså. Nej, jag tar den. Klart, vi kör det billigaste. Vi ska spara pengar. Nej, det ska vara ut. Alltså. Vi sätter den här. Pang, boom. Ja, har vi väl lilla sovplats här. Så vi. 8. Augusti, september blir det då, ja. Där har vi ingenting och... att göra. Egendomsunderhåll. Ja. Vi ska ändå ploga här så att det här kommer att växa massa sånt här skit. Gödslad 0. Vi ska ha gödsel också. Det är den där. Den där. Nej. Vad har vi nu? September. Men den där kan vi också skörda ju. Så vi skördar väl den också då. Det missar jag. Sen har vi 2 som vi får skörda oktober. Nu kör vi. Skördar vi lite till. Och sen ska vi ha lite potatis. Jag tänkte med dessa här 2. 66-67. De kör vi ihop sen. Och... så får vi ha potatis på denna. Ja, vi kör så. Det är september nu. Och nu har vi tagit det vi kan. Så nästa månad, oktober.
Ska vi ta sojabönor? Och, ja, men det är bara de vi har. Den andra fältet var inget mer. Men ja, vi gör så. Kör till... Och så då nästa... Nästa gång vi kör här... Så får det bli odla potatis. Kan vara så att jag kommer att köra... En sån snabbspolning för att testa på när man kör det här. Se vad ni tycker om det. Så tycker ni om det så får ni gärna, mer gärna skriva det i kommentarerna sen på den videon. Men, vi kör. Vi kör här så. Kolla, nu är den också redo för rörning. Kört den färdigt. Jag hoppas ni tyckte om min lilla snabbspolning där. Oj. Ja, som sagt. Hoppas ni tyckte om när jag snabbspolade där. Så att, det var ett litet smak på vad som kommer att hända. Ja. Då ska vi bara ta med den här. Nu har vi tre olika fröer denna. Ja. Gör vi parkera denna. Så blir det skitbra för denna gången. Så nästa gång. Så blir det. Så blir det lite annorlunda än vad jag brukar köra på det här. Så. Det var det för denna. Men jag hoppas ni gillar det ni såg. Och vi får se vad ni gillar om nästa video. Så får ni ha det så bra. Men innan ni sticker. Glöm inte tumma videon. Prenumerera på videon. Dela videon. Skicka gärna en kommentar på vad ni tycker. Speciellt om vad som komma skall. Så får ni ha en jättetrevlig dag. Kväll, vad ni nu sitter på. Så hörs vi. Ha det gött. Hej hej.